Komm du! Geh mal rein nach! Geh mal rein nach! Geh mal rein nach! So, sieh da! Boah, Leute, nun komm du! Til Papa! Snyggt! Kom då, gör lite. Nu är det full fart. Och nu tar man på dig. Så. Är det skoj att åka skidor? Ja. Det är skoj va? Du är jätteduktig Daniel.